Hej och välkomna ska ni vara till en helt ny golfhit här på vår kanal. Jajamän. Ja, så är det faktiskt. Det här är Toffe Backlins fjärde karta. Bam! Mm. Nej. Ja, det var exakt så jag tänkte. Nej. Ja. Jävla, nej! Jo! Ja, det där var lite vidigt faktiskt. Jag trodde att... Jag satte den på två. Jag trodde att man skulle bort till de där som var längst bort där. Aha. Det här är Toffes, som sagt, fjärde karta. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Ni kan också kika in Toffes kanal. Länk finns i beskrivningen om ni vill det. Normalt sett... Vad har du på din boll? Fireball! Sjukt störande måste jag säga. Du vet vad som är sjukt störande? Att jag... Enkeltrapp. Nej. På riktigt. Ja. På riktigt. Oj. Här då. Det är en kant på bron. Ja. Nej. Du. Toffe. Nej, det är du som slår för löst. Du är lösfis. Ja. Men jag hamnar ju i skrevor. Figge, vet vad en lösfis är? Det är så här. Kolla nu. Hör du. Det är... Precis så. Moget, hör du. Nej, jag vet. Jag har spelat mycket med dig. Sex slag där. Det var inte så bra, Figgedig. Nej, men det var brojävelns fel. Det var brons fel, ja. Breja. Ja. Klockan ringer 17. Nu ska vi se. Fireball! Jag tror att man ska... Ta det lite lugnt här, faktiskt. Jag tror att man ska... Kan man gå ner där? Jag testar. Rökelse. Okej. Oscar! Oh, fuck my life. Nej. Nej! Oj, vad dum jag är. Jag trodde hålet var här nere. Ja, det... Då hade jag ju inte kört YOLO. Oh. Jag ville liksom landa ner. Åh, oh, nej. Det här kommer ju aldrig gå, Figgen. Fan vad jag... Jag är uppe i fem slag, så det är lugnt. Jag är uppe i fyra nu och jag har inte ens kommit... Stanna där då. Kan du sluta rulla, bolljäkel? Trippelbogey. Och jädra vad tur du har där som ändå stannar. Ah! Amen, rökelse! Lille whippit. Tyst. Jag är tysk. Du var tyst. Tysk. Nej, oj. Va? Ja, men vad fan såg du det där? Ja. Vad förbannad jag blev. Ja, nej, men snälla någon. Det var det här som tog slag för mig. Nej, vart? Nej, men... Toffe, jag blir så arg, va? Mm-hmm. Hur många slag fick du, sa du? Sju. Nej, sluta nu. Oj. Ja, den rullar inte så snabbt, det kan jag ju meddela. Nej, och jag har 8 sekunder kvar. 7. Tyst. 6. Kan du sluta glida? 4. 3. 2. 1. Jävlar, jag missade i början där för att jag trodde att hålet var ner till vänster så jag skulle hoppa ner över bron där. Woho! Det är långt. Kan man hoppa över den där? Jag tror det. Men det gör inte jag. Jo då, nu gör vi YOLO här. Det går ju så jäkla bra annars när jag kör YOLO så. Nej. Oj, vad löst! Rökelse! Hej. Så ja, perfekt! Rulla! Ner! Nej, men Toffe trapp! Nej! Ja, fyra. Jag får nöjd med fyra. Jag skulle ha tagit hopp, jävlen! Du skulle ha tagit hoppet. Det är mycket rött på din bana, du. I ditt green card, så att säga. Scorecard. Snyggt, Figgen. Ja, det var helt okej faktiskt. Men om jag hade gjort så från början, som jag brukar säga. Så är det. Är musiken lite hög? Jag måste sänka musiken lite här. Nej, nu gick jag ur musiken. Vad händer? Musik. Aha. Jag stängde av musiken helt hållet. Okej. Okay. Hur går det för dig? Det går åt fan. Vart är hålet? Ja, där! Hur kom du ens över där? Skills to pay the bills. Ah, so close, but yet so far. Mm-hmm.
Kom igen då! Ja då! Ja, det var lite tur där, tycker jag. Och så glid in då, lille hålet. Nej, fy fan där, du. Vad du är vidrig. Ja, men det var 6 slag, lille vän, så det är lugnt. För dig alltså. Nej, okej. Jättelugnt kanske. Ja, jag lägger upp den lite här. Boop. Ja, det var lite korkat där. Men okej, ja. Nu siktar vi på... där. Det blev lite hårt. Sämste! Kanske. Sämst EU! Aj, men vad... Sämst EU gånger 2! Ja, men vad... Jag tog inte i någonting... Jag måste scrolla ut lite, tror jag. Sämst EU gånger 3! Nej, nu håller du käften, figgen. Allvarligt talat. Nej, jävla... Varför gjorde du inte så från början? Ah! Jag blir så... Och så glid ner då. Nej. Usch! Du skyller bara ett slag. Jag skyller på musiken. Jag var tvungen att tabba ut och tappa en minut där. Och fick panik. Ja, ja visst. Vi säger så. Och hej! Du har ingen... löst. Vad fan gör jag här? Ja. Varför spelar vi det här spelet? Vad gör jag nu då? Ska, vad gör du nu för tiden? Ska jag upp där? Varför hör du aldrig av dig? Åh, ditt lille skabb. Det var förlöst. Haha! Jag gjorde perfekt och roni. Ja, ja det tur det. Jag ligger här, Whippet. Och jag kommer inte härifrån. Det gör du helt rätt i. Då kan man trycka på R eller vad det var. Jag kommer inte ihåg vilken knapp det var i sig. Reload eller retry eller någonting. Vad sa du? Ja, men då fick jag ju börja från början. Ja, det är klart att du får. Det är ju retry, va? Senaste slaget. Och 5 slag. Shit. Ja då. Sätter den här på 1 härifrån, så. Det gör det, ja. Nu är jag glad igen. Jag skyller på musiken. Psykadeliska musiken. Oj, där borta var hålet. Sämst lag i EU. Nej. Jo. Ja, det var det. It was bad. Bad shit. Bam. Och så tar vi slappnar av lite här så. Nej, på riktigt! Den lille trappen! Den lille trappkanten! Ja. Jag försökte blåsa ner den, det gick inte bra. 9 slag, varsågod. Ja, men då får du en liten ledning igen så att du kan ragea lite när det går åt helvete. Tack så bra. Varsågod. Nu ska vi se. Oj, jag tror man måste lägga upp sig. Eller kan man köra en YOLO? Ja, det är... Nej! Det är förbannat! Snyggt, det fick en. Snyggt. Tack. Snyggt. Jag har ju ändå en fireball. Det är det viktiga. Nu ska vi se här. Stilen på bollen. Jag har för mig att fireball är en drink. Det är väl en spritsort om inte annat. Det är väl kanel med whisky. Eller ja, det är whisky med kanel. Det är då. Hej! Nej, du har ju sån jävla tur! Du har ju sån tur! Bomba! Nej, men vad gör jag? Fy fan, alltså. Jag känner bara hur det bubblar inombords. Och det är inte för att jag är dålig i magen. Det är för att jag blir förbannad på det här spelet. Nej, men! Nej! Yeah! Som sagt, nu är det ett slag igen som diffar. Om du inte missar det där. Men det gör du inte. Shit, alltså! 40-41, ja. Jädrar. Ska man sikta på den där röda pricken, tror du? Ja, du. Jag kör väl en YOLO här och testar. So close! Jädra! Ner då! Ner i hålet! Nej! Putta mig! Nej! Nej! Jag har inte på så du kan putta mig ändå, så att det går inte så. Okay. Ja, 2 slag nu. Diff. Men det är lugnt. Där tar vi. Oj. Nej, sluta nu! Jag kan inte sånt här, figgen. Jo, men det här är inte så svårt. Det är inte så svårt. Ja, den var det tydligen. Jaså. Du skulle bara sett vilka jag slog på. jag satt och räknade. Men, Det gjorde du fel i. Och shit. Till och med när du kommer ner här så är det inte riktigt... Ja, jag tog rätt. Ja, det gjorde faktiskt jag med. Inte för att jag räknar på det, utan mer för att... Och det är helt platt här. Ja, man måste... det är inte bara, ser du. Och så tar jag i alldeles lite. Ja.
Det är inget, du har en fireball. Så, satt jag där på 4. Hej då! Tanken var så god. Den var så god, men det var utförandet var så... Så var det jag ville göra. Nej, så var det du ville göra faktiskt. Ja, 4-5. Då fick jag ett slag på dig där, det tycker jag om. Ja, men kolla. Det har vi ju sett att det behöver ju du till nästa bana här. Ja, just det. De här kristallerna var lite balla faktiskt. Mm. Oj. Oj. Vart är hårdhet? Det är rätt upp på andra sidan. Eller så är det en trollbana, vet du. Och sen så är det bara rätt ner i skålen där. Det hade varit lite roligt faktiskt. Inte glida åt sidan nu då. Åh, oh, kommer jag! Ja, jag ser dig! Bigger is on fire! Hade vi bara tagit i lite till där. Du, det där var ganska... Jämt! Inte exakt, men de var jämna. Ja, och hej. Snyggt. Idiot! Oj, crap. Det var inte så bra, Figgen. Nej, det var det faktiskt inte. Jag satte den där. Ja, jo, det är tydligt där. Du tog i lite för mycket. Ja, säger du? Ah, konstaterar man. Observant av dig. Käft. Jag har inte sagt något. Nej. Du tänkte säga någonting. Jag tyckte inte om det. Jag tänker aldrig. Jag bara gör. Ja. Nej, men dra mig i galoscherna! Oj, där var det lite tajt. Ja, man. Mm. Hopp! Amen. Jammer, det här är terroristbana. Terrorist. Men vad fan? Allvarligt talat, vad är det här? Så det är så jävla... hej. Nej, vad gör jag där? Jag vet ju att jag är fel när jag gör slaget. Åh, skarpt. Åh, så snyggt. Oh. Så snyggt, Whippy Dip. Aj, aj, aj. Så snyggt. Hade det inte varit för att jag har mina hårda skills här så vet du fanken, ass. Våra skins eller skills? Skills! Okej, 5 slag som diffar. Det här kan vi ta igen. Inga problem känner jag. Vänta nu, vad är det där i mitten? Oj! Det är ett rör. Oh! Tror man ska ta i och komma upp över? Vi får se. Jag testar den här. Vart tar du vägen? Ja, det jag åker ända till... Förbannat också! Förbannat också, ja. Okej, vi får göra en sån här. Stanna då, ditt gamla skäp! Där, tackar, tackar! Vart är hörlet, Ficken? Rakt fram bara. Nej, du, jag ser inte ett skit därifrån. Och så över det, över det! Ja då! Nej! Ja, bra. Nej. Vårt nya intro, varsågod. Yeah! Nej, vad du fan skjuter snett med de här rören! Du skjuter snett med de här rören. Ja. Du sa att du skjuter snett, men du menade att du skjuter snett. Jag gör det igen, dra mig i... Ja, 4 slag. Ja, men vad är det? 3 slag. Terrorister! Jag gjorde så att jag gick på sidan istället. Ja, jag vet vad. Jag skulle gjort det för länge sedan. Det var bara att jag tänker så här, har han lagt ut de här sketna rören, då ska man väl använda dem? Ja, det är inte säkert. Jag kanske bara vill se det. Men vad fan är det här, allvarligt talat? Nu ligger vi lika! Käften. Och sen tar det så sjukt lång tid innan den spånar tillbaks också. Isen är lite jobbig faktiskt. Ah! Mm. Skitrör! Ja, men... Okej, okay. Åh jädra vilken labyrint. Men jag tror vi ska ditåt. Vi gör jag tror här. Att det är samma håll, va? Så ja. Stanna där nu då, Whippet! Crap, Rooney! Crap, Rooney, inte den fotbollsspelaren. Nej, Wayne heter han. Nu då, nu kan jag sätta den på 1. Yolo bolo! Fan, du sätter den rätt i hjulet, eller? Nej då. Men jag stannar kvar. Nej, det där var vidrigt. Och hej. Rätt i hjulet du då! Rätt in det hör! Nej. Nej, dra mig på trissera. Ja, men det är väl lika på den. Ja, det gjorde du faktiskt. Vad vidrigt det. Ja. Nu leder ju du med ett slag! Jaha, men det har jag gjort sen förra banan. Ja. Åh! Vart är hålet då? Jag ser inte hålet, Figgen.
Jag tror det är i mitten av den där stenformationen. Ja, där nere! Okej, ja, jag kör den. YOLO! Nej, men vad segt det blev! Jädra skad! Eller? Vänta nu. Eller? Och, hej. Vart är... Alltså, jag är likadant. Åh, mus, fan. Oh. Kan man... Okay. Ja, det är lite svårt att veta vart som är vart här. Åh, hej. Nej, för hårt. Åh, rullt hårt. Vi testar den där borta. Åh, hej. Nej, vad fan? Vad gör jag? Två slag. En minut kvar. Sämst. Ja, men sluta rulla då! Färdig! Käft. Par. Hej, hej. Boop. Hej, hej. Det här kommer jag aldrig hinna, det vet du. Hinna? Åh, nej! Nej! Här är det ju inte is! Nej. Det är helt korrekt. Ja, men kom igen! Alltså, det tar ju så här 5-6 sekunder innan den slutar rulla, liksom. Mm. Jag hoppar direkt från sten till sten. Och hoppade i där. Det är ganska bra. Typ så... Nej! Jag har ju sån jävla otur också. Det är helt vidrigt. Nu leder jag med 2 slag. Oh, fuck my life. Börjar närma sig slut. Känner du lite stress? Nej, jag vet vad jag känner. Ilska. Nej. Irritation. Det är vad jag känner just nu. Vi har passerat par, har vi gjort. Ha? Oj, här är en piratbåt. Vi har passerat par båda två. Par är 59. Och vi är på 73 och 77. Ja. Och... Kom igen då. Bam! Där satt den! Åh, lite vänster! Där satt den, Whippet! Bra där! Ah! Brr! Okej. Lugnt och stilla nu då. För långt åt vänster. Kalle! Fy fan vad jag är sämst! Lugnt och stilla, säger jag, och så tar jag i som en jävla hulke, vet du. Vet du? You don't want to see Whippet angry. Så. Käft. Tysk. Jag ser dig arg varje dag. Ja, det gör jag faktiskt. Ja, jag hamnar i en liten prekär situation. Åh, då får man ett priktat slag. Oh. Det är så jäkla bra att du ligger efter mig nu. Kolla vad sämst det går för Figgen just nu. Nu mår jag så jäkla bra, Figgen. Jag mår så bra just nu. Nej, jag vill inte slå där. Musen, om du bara börjar leva igen efter att jag slagit dig lite för hårt så... Oj, gud vad segt det blev. Åh, jag var så bra! Nej, men vad hände? Figgen kommer stråka ut. Figgen kommer inte ha tid. Det är bara 40 sekunder kvar och det slutar inte rulla för Figgen. Okej. Okay. Alltså, musen blev seg som sirap nu. Ja. Vad fan? Man kan ju lätt säga att jag kanske har gjort bort mig. Ja, varför slog du sönder musen för korkat av dig? Ja, mustratt. Och hej! Vad fan? Vad har du gjort? Blås i... Nej, men Figgen, vad fan sysslar du med? Vad sysslar du med? Jag blåser i trumpet. Alltså, på riktigt. Musen är som sirap. Ja. Det går inte. Det här gick inte så bra för dig. Nej, och det kommer inte gå bra. Kan vi ändra sensen nu? Oj. Ja, nu vet jag ju vad jag... Åh, jag har en knapp för sensen. Ja, vad dum det. Det var den jag hade slagit i. Hård tratt. Ja, inte så... Men vad ballong! Men vet du vad det är roliga? Nej. Du leder bara med 4 slag. Ja, det är så jävla roligt så. Ja, det är faktiskt... Åh! Den här var en snäll bana. Det här var bra. Det här var ingen rage på den här. Åh, hej. Ja, men det var lite matematiskt dåligt uträknat. Ja, det var det. Så, ja! Gick in på buggy där. Ett slag... Ja. 2 slag före dig till och med. Nej, Tommy fan. 1 slag före dig. Oh! Nej, samma! Oh! Vidare kaka! Då är det näst sista hålet då. Ja. Och leder med 5 slag. Ja, just det. Det är, inte så mycket. Det är faktiskt inte så mycket när man snackar om utstrokningar här. Nu ska vi se, ska man göra en YOLO här eller ska man... Ooh. Ja, du gjorde det, ja. Det var nästan. Jag tror inte att jag gör det faktiskt. Fy fan, vad sämst jag är. Sämst är jag missade, jag kom inte ens upp på banan, vet du. Sluta rulla då, snälla. Hej, hej.
Du kom inte fram! Du ligger ett slag före, så det tar vi på sista, vet du. Mycket kan hända. Bam! Nu som, nu satte jag den på två slag innan dig där. Det var jag bra. Oh. Ah, då leder jag alltså med sju slag. Vad hände där? Ja, du missade. Nej. Inte på min skärm. Nej, inte på min skärm heller faktiskt. Nej, det räknar vi bort från. Det gör vi, ja. Ja. Oh, vem är det som har satt ut fucking pennor här? Åh, jävlar. Kul. Kul jul. Jag ska stråka ut här för att du ska kunna vinna. Det vet du, va? Nej, inte en YOLO-bana. Vad är det här? Orla! Nej! Nej, men... Ja, okej, okay, bra. Rulla då! Rulla nu! Och vilken... Rulla, bollarna, rulla! Vilken lätt bana egentligen för sista banan. Ja, jo, det är sant. Fråga om man ska lägga upp så här istället för att... Jag lägger upp mig istället för att skita ner mig. Ja, du har ju några slag på. Ja, jag har det, vet du. Oh, what's that? Kolla nu. Kolla. Nej, it was so close but yet so far. Oj, varför gjorde jag så hårt? Snyggt, Figgen. Det var nära ögat. Ja. Men det hjälper inte mig. Ja, du. Figgen, dig. Ja, jag vill ju göra dig lite glad. Figgen, dig. Nej, det vill du inte alls. Du hatar att göra mig glad. Hata ett starkt ord. Ja, det är det faktiskt. But it's true, you know. It's true. Ja. Grattis till en andra plats, Figgen. Ja, tack. Grattis till första platsen. Ja, det är som så ofta. Gott folk! Hade det inte varit för jävla musratten där, vet du. Så hade du inte varit ändå. Gott folk! Glöm inte att lämna en fet tumme upp för mera golfit på skärmen nu, så ser ni våra lilla figwhip-ikon till vänster. Trycker ni på den så prenumererar ni på kanalen. Har ni en tumme så tryck på tummen upp. Just det, så det. Ja. Har ni inte... Smash har ni that inte, like-button! Har ni inte en tumme kan ni trycka ändå. Vi ses imorgon. Ha det gott. Hej då! Hej! Jag är bäst.